I TV3-direkts midnattsupplaga berättar vi att de båda män som suttit häktade misstänkta för mordet på 10-åriga Helene Nilsson för 13 år sedan idag släpptes på fri fot. Beslutet togs sedan de slutgiltiga resultaten på DNA-testerna presenterats. Prover tagna på brottsplatsen kunde inte binda de båda männen till mordet. Men kammaråklagaren säger att de båda ändå är misstänkta för våldtäkten och mordet i Hörby. Och de fyra män som igår rånade en värdetransport i Sollentuna är fortfarande på fri fot. Under jakten besköts två polismän och nu har polisen inga misstänkta alls. Och så förundras sig över att Hitler var tysk. Han har ju hittills betraktats som en österrikare som flyttade till och tog över Tyskland. Men nya rön visar att han var tysk, framförallt som nyfödd. På den mer lättsamma sidan hamnar väl rapparna som har rätt att utmäta din egendom. Att vi efterlyser den spårlöst försvunna Anna Nicole Smith. Och på den sportiga sidan så hittar vi de afrikanska spelarna bakom Lokomotiv Moskvas succé. Och så otäcka bilder från blodig basketmatch. Den här korvstoppningen av rubriker tänds sen ut till två stringenta sändningar efter Anna Nicoles dubbelavsnitt. Vi ses då.